då ber vi att få hälsa nya resande välkomna till SJs snabbtåg nummer 434 som ska ta oss upp till Stockholm via Katrineholm och Södertälje. Beräknad ankomsttid idag är satt till 15:46 i Stockholm. Idag åker vi ett multipelkopplat tågsätt, vilket då innebär att det är två tågsätt som sitter ihop med varandra. I den främre delen pekar närmast mot Stockholm. Där finns vagnarna 8 till och med 14. Och i tågets bakre del pekar närmast mot Göteborg. Där finns vagnarna 1 till och med 7. Vänligen observera vagn och plats då man inte kan gå igenom tågsätten under färd. Och för allas trevnad, men framförallt för allas vår säkerhet ombord på tåget, så ber vi er i första hand att placera ert bagage på hatthyllan ovanför era sittplatser. Lämna gångar och vestibuler